Tjabba! Här är vi igen, jag och vi snart är vi. Han är ute och tar en cigarett bara. Så kommer han snart. Tänkte jag börja och sitta och surra lite. Vi håller på att prata olika dialekter och jag tycker det är jättekul. Vad säger man och hur lär man sig norrländska, hur lär man sig skånska? Hur kommunicerar vi och varför kommunicerar vi? Och hur länge ska detta fortgå? För evigt hoppas jag. Cross my heart, swear to die. In the end, him and I, him and I. Skulle rynka ha fått mellan ögonen. Hallå, eller? Kan vi inte vara trötta? Inte trötta. Och dag 15, fortfarande utan smink. Men man får ju fin hy i alla fall. Apropå fin hy, vilken skillnad det är på vattnet här. Det kände jag när jag kom hit till Öjebyn. En opla. Vilken skillnad det har varit på hår och hy och allt. Di, hy och di. Hy och di. Vad är det som luktar? Det är di. Är det jack? Ja, ni får ursäkta, vi har inte kommit i ordning ännu riktigt här. I alla fall inte i det här rummet. Som är vårt rum. Men ändå så. Var en lampa. Vi har inte fått ihop sängen än. Men förr eller senare händer det väl. Förr eller senare händer det alla. Cross my heart, swear to die. In the end, it's me and I. Ba-da-ba-ba-ba. Och vi har postat iväg breven. Vi har ändrat adress. Vi har beställt hindersprövning. Vi kör över alla hinder med brak och dunder. Vi kör hårt, för i vår värld går alla lätt under. Dunder och brak. Varför har jag varit djup nu? Vilket djup. Vilket djup. Vilket djup. Vilket fint ljus jag fick. Baby, baby. La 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 la. La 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 la. Kanske man inte ska sätta fettfläckar på väggen. In the end is him and I. Uff, jag är så mätt. Idag så gjorde vi köttbullar och potatismos. Man ska gå och sätta in det i kylen sen. Is inte nu. Is inte nu. Ja, jag tror han gick och gjorde det nu faktiskt. Macka. Jag har börjat. Jag har börjat. Jimmy kommer in, visar en köttbulle. Ja. Här har vi oss då. Hej. Det är mig. Hej. Här. Varsågod. Hej. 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 Hej, hej. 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 Ska ha sig matbil. Man kan smaska jättehögt. Ja. Super är livets mening. Med lingonsylt. Och mos. Nej, det är bra. Ät med. Ät kvinna. Ät kvinna. Ät kvinna. Bra mycket. Nu kan vi se hur långt jag kommer under visningen. Hur läget då? Läget då? I norrländsk svensk ordning ihop, det är... Underbart. Det funkar. Fan, ta mig. Han är, det är som en mjölkprodukt. Mjölkprodukt? Skånes mejeri. Du kallar mig mjölkprodukt. Sorry. Okej, okay. Nu börjar man från början. Ja, men mjölk är gott. Ja, visst. Smakar gott. Ja, du kanske vill ha mjölk. Jag är allergisk. Det är bara att gå till affären och köpa mjölk. Jag är allergisk, jag tänker inte på det. Ja, okej då. En gul sockerkaka. Mm. Det blir svarm att baka. Nu har vi var nu.
Ja, det är rätt. Hej. Hej, hej. Hej, hej. Hur är läget? Det är bra. Nej, men vad härligt att höra. Jag pratade i köpen. Usch, jag vill inte ha någon mer köpbord. Jag äter inte mat som pratar. Nej. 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 Ja. Men sluta då. Jag tar bort den där nu. Ena halva så vi blir av med den. Aj. Överpropp. Något att skylla på. Titta, vi fick en ljusängel med. På riktigt så kom det ett ljus emellan oss. Så, kolla, nu igen. Ta dem. Där. Vad står det? Space. Spaceman. Wow, mitt i ögon. Vilken en laser. Oh my god. Jag försöker fånga ljus. Det går inte så bra att lära sig norrländska. Gör det. Som man funderar vad jag håller på. Jag tror jag ska lära hon skånska. Ja, men när du hör det här första gången. Vad vill hon? Vad vill du? Varför låter hon så? Det undrar jag också varför hon läser upp början och träffar hon. Jaha, vad betyder det då? Det har ni något att tänka på. Du kan väl slå upp det lexikon eller något. Det tog mig tid att lära det. Ja, och jag måste spotta ut snusen. Ja. Där. Jag gör en Alexander. I natt vaknade jag med snusen innande i hela mig, höll på att säga, inte i hela mig, men sådär, ursäkta, pose. Fart av mig kameran. Du ska välja också. Drickat. Ja. Så ni inte misstår lika. Precis. Men, tubers, here we are. Glöm inte att gilla, prenumerera och likea. Och visst är vi söta allihopa. Ja. Mm. Vi lejer på att göra det bägge två. Mm. Fast jag ska jobba med ännu mer för vi göra på att redan det. Eller hur? Hej. Hej. Hej, hej. Hej, hej. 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 Jo. Hej. Hej, jo. Hej, jo, bro. Hombre. Ja. Ja. Snackar du med mig, va? Snackar du? Jag vet vad ni är beredda att bor i. Muckar du, va? Vet inte fan. Muckar duvan och snackar duvan och sen har vi dödar duvan. Nej, muckar duvan, snackar duvan. Hur var det? Muckar duvan. Men är det väl dödaren? Jag kan inte. Men helt seriöst, vad så? Wow, du ska fundera på vad jag har på mig. Burdinamn. Vad säger hon nu? Tänk att du hör mig. Vad?
Ja, mm. Oh, förlåt. Jag kom lite ur bilden. Oh. Alltså, alla kvinnor är så rädda om sitt hår. Jag förstår inte varför. Mm, ja. Ni som känner mig och har sett min kanal vet ju varför jag är rädd om mitt hår. Hur mycket mitt hår betyder för mig. Tror jag slipper det bekymmer. Mm. Du är snyggast utan mössa. Ja, vars var vi? Vad är de mer uttryck vi skulle lära oss idag? Va? Vad är de mer uttryck vi skulle lära oss idag? Ord 2. Ord 1. Ord 2. Okej. Brä. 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 Tjej. Brä. Tjej. Brä. Hör du? Hör du? Jo, men jag diggade det ordet, ja. Så det är därför jag kunde det rätta det. Hör du? Hör du? Hör du? Hör du? Hör du? Hör du? Ska vi inte gå neråt byn och så ska vi ta och plocka ett pär? Och så inte vet jag att plocka ett bär. Vi gick så långt vägen och så stod det bara en hund. Och så tyckte vi att hund var ju hund här. Inte vet jag varför hunden är här. Inte vet jag varför hon kommer springande mot oss. Och så är bara wow, wow, wow. Vi som bara, vad fan i helvete. Kom en hundjävel. Och jag som bara gick fram till honom. Och så vet du, jag gick fram till ägaren. Jag var så gudförbannad. Så jag bara, nu för fan hålla käften. Och se till att du har koll på hunden. Ja. Det är därför jag älskar norrländska. Därför vi kommer så bra överens för att förstå. Inte för jag vet vad jag sa. In the human eye. Aj, aj. Lite pappa. Det är kärlektet då. Eller hur? Min lilla färdig då. Ja. Sitta hela den här, lukta på blommor och vin. Och vänta på bärsen. Vi dricker inte bärs. Vi halsar dem. Ja. Armen vinkeln, blicken skin. Vi ska reda på så väl det menat vårt mål. Alkoholpideo! Elden is himmel high. Men som sagt, vi ska bara komma in och kolla läget och säga hej hej. Hej. För snart har våran tid gått ut, säger jag. Det har gått 12 minuter och... 50, jag tänkte att vi skulle sitta en kvart i alla fall. Så vi kommer snart avsluta. Men ni som är här, kom ihåg, gilla, likea, dela. För 17 gubbar. Kom ihåg att gilla, likea, dela. Ska ni trycka på den här lilla klockan som ni ser där. Det betyder att ni kan stanna kvar. Och så kan ni se varenda gången en uppdatering. Pling, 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 pling. Leve på pinna. Mm, vilken pinne? Det kan ni fundera på vad det betyder. Ja, jag har inte sett några pinnar, jag har bara sett stockar. Ja. Har du kommit på det? Japp. Ja. Ja. Men som sagt, sängen är på väg. Och... Ja, den ska upp. När vi väl orkar. Alla kan ju som inte riktigt på en... Jag vill ha en egen juice. Nej, jag kan inte alls. Jag vill ha en egen mån. Jag vill ha en egen fåne. Jag kan kramas med. Och det har du redan. Ja. Så hörni, över...